Jordnötter, juice, skidjacka, and we're ready to go! My 52 my God! 2 cars at the same time! Kör! Om att ha en riktig dröm. Jag har sökt efter sanningen och svaren. Blev mest klämd mellan Bibeln och min porr. I hela mitt liv har jag väntat på livet. Jag mest tog den roll som man mig gav. Jag fick min plats i din smutsiga fitta. Jag fuktade läpparna och kysste mig väg. Du sa, du vet vi väntar på ingenting. Du vet ingenting väntar på oss. Har du hört vad killen är CP? Tomte, pang, killen är helt skev. Det är mig de kallar smutsen. Hela mitt liv har jag väntat på livet. Jag har längtat efter någon längtat till. Hej och välkomna till Sebastian och Alex videoblogg nummer 1. Så det är läskigt. Vi ska idag visa er några olika skate-tricks som ni kan göra på fritiden när ni inte pallar plugga matte C. Jätteläskigt. Let's go, man! Let's go, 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 go! Oh my God! Strap. Oh my God! Here comes a car. One more car. One more car. 1, 2, yeah! Good. So come to me, Go, go, dude, go! Faster! Faster! Father figures we are. You're a shooting star. You come so far. I was once in your shoes, in a closet like you. I had nothing to lose. Hey man, gay man, pick up the soap. Get on your knees and pray. Hey man, gay man, release your load. You got to cease to delay. The game is okay. To be gay, let's rejoice with the boys in the gay ring. Hooray for the kind of man that you would find in the gay ring. Hooray for the man. Oh, strong man, queen of the ball. Some brotherly love is a pleasure for all. Come out, open your eyes. It's a matter. That was sick. Sick. I am a sick little prick with a tiny dick. I was supposed to say...